Då ska vi titta här. Jag ska tolka den här förändringsfaktorn som en ökning eller minskning. Så jag får ta och göra om mina 2,05 till ett procenttal. Så 2,05, det är detsamma som 205%. Och sen tar jag mina 205%, tar minus 100%, så har jag 105% kvar. Och eftersom 105% och eftersom det är ett positivt tal så är det alltså en ökning med 105%. Så svar, det motsvarar en ökning med 105%.